Göran Cash, du har pratat om Brownfields idag. Ja. Arenastaden, är det Sveriges finaste stadsutvecklingsprojekt? Det är ett bra stadsutvecklingsprojekt och det är ett exempel på hur man kan både förnya en stadsdel som är i behov av förnyelse och samtidigt faktiskt bevara identitet och miljöer som vi tycker är fina. Ge dem ny användning. Alltså det här är ju det ultimata värdeskapandet, eller hur? Ta en industrimark till exempel och förädla den. Alltså det finns många argument för att göra det, för de här områden ligger ofta ganska centralt. De har en attraktivitet i sitt läge och de har ett behov av förnyelse. Samtidigt inte blunda för att det är ibland komplicerat och dyrt. Du har både byggnader som är gamla och dåligt skick ibland. Ska det vara billigare att riva dem och bygga nu? Men vi vill bevara dem för platsens identitet. Ofta är det så också att du har mark som är förorenad. Så kostnaderna kan ibland bli dyra. Det handlar om att göra smarta lösningar där du både kombinerar privata pengar för att bygga projekt och också kommunala tankar om hur du skapar attraktiviteter mellan husen, offentliga rum, gator, stråk, parker. Hur är det att genomföra ett brownfield projekt i Sverige jämfört med andra länder där man inte har kanske samma... Ja, du har ju pratat ofta om planmonopolet. Alltså jag tror att det som vi har i Sverige som framförallt är noggrant i alla miljöprövningar. Och på något sätt kan jag känna att många gånger är det motiverat, för det finns ju oro och motvilja mot de här områdena. Är det farligt? Är det skitigt? Bullrigt? Och att veta att det här är bra mark, den är ordentligt sanerad, det känns tryggt. Sen är planmonopolet ett problem i de fall kommunen tror att de kan diktera utvecklingen utav brownfieldområdet. För det är komplicerat och ett bra projekt förutsätter en kommunal vilja, kommunala investeringar, men det förutsätter också privata byggherrar som verkligen vill. Och deras vilja att bygga ett projekt som dikteras så mycket med hjälp av ett planmonopol i ryggen, det blir ofta inte bra. Utan bättre är då, tycker jag, att i tidigt skede bjuda in privata exploatörer, tillsammans utveckla en plan för vad det är för kvalitet man vill se om, vad man vill se ska hända där. Och så tillsammans jobba i kommunala och privata investeringar. Om man jämför Stockholm med en stad som till exempel London, där det i stort sett startar ett nytt brownfieldprojekt varje dag. Mm. Alltså är det för lite sånt i Stockholm? Bygger man om stan för lite för sällan? Jag tycker att Stockholm är på god väg nu att bygga om. Det faktum att det finns en insikt att vi kan inte längre bara sprida ut städer har ju kommit starkt i hela Sverige. Och då blir det plötsligt hemskt intressant att ta de här markområdena som vi upplever bara som tomma fläckar eller fläckar som har blivit över lite grann och att fundera på ett innehåll där. Så det finns en ökad medvetenhet, tack och lov. Så jag skulle säga att tempot har varit lågt, nu har det accelererat och det är bra. Stort tack, Göran.